guldkund hos oss. Gå in på lfskaraborg.se och se hur mycket du kan spara. Ja, Andreas Larsson, nu är avgörande stund snart inne. Ja, det är ju nästan som man inte tror att det är sant vilka julklappar vi får här och fortfarande ha allt i egna händer med två matcher kvar. Ja, för det gick dåligt i måndags uppe i Solna, det kan vi inte förneka. Nej, det är väldigt, väldigt svårt att analysera vad som händer. Vi tränar bra, vi har bra tryck i det vi gör och sen är det precis som att vi inte riktigt får ut det på matchen där och på de flesta händer och fötter, så att nu gäller det att glömma allt som har varit och lägga allt bakom oss och inte titta bakåt utan bara framåt. Och den julklappen du pratade om, det var att det gick ju precis rätt händer i slutsekunderna både i Helsingborg och i Önnered. Ja, det är helt otroligt faktiskt. Man, det är nästan så att man inte tror att det är sant. För nu har jag avgörandet i egna händer inför de två sista avslutande matcherna. Ja, precis. Och det är det vi får pumpa i grabbarna nu, att nu är det två finaler. Nu gäller det framförallt att fokusera på fredagens match. Och om vi klarar att komma upp i den nivån som vi hoppas komma upp i, så då har vi en avgörande match på hemmaplan. Men först gäller det Västerås och Irsta på fredag kväll, som sagt. Då. Vad ska vi se upp med särskilt där? Alltså de spelar ju ett försvarsspel som vi hade lite svårt att knäcka sist med offensiva tvåor som följer spelarna lite mycket. Och det handlar ju om att komma med fart och komma röra sig mycket utan boll och inte fastna, inte starta med en massa studsar. Ja, det är egentligen bakåt så tycker jag att står vi någorlunda bra så tycker inte jag de har några spelare som direkt sticker ut. De har inget dunderskytte. Ja... Det finns ingen jag direkt vill lyfta fram i det laget, utan det handlar om våran insats. Och som sagt, den här julklappen som kom, den inspirerar förstås och ger nytändning. Ja, absolut. Det hade varit lite lättare eller lite svårare att träna idag om vi hade behövt ha andra resultat med oss. Men vi vet ju att det är jämnt och oavsett resultaten som var igår så visste vi innan här att utav de här fyra sista matcherna som vi har varit med så behöver vi med säkerhet vinna tre, och det är det vi har framför oss nu, den chansen vi har. Och det är ett tufft jobb att göra. Ja, det är det, absolut. Och vi ska försöka förbereda killarna så gott som möjligt på Västerås nu så att vi känner att vi har en klar spelidé som alla vet och är trygga i. Och vi andra håller tummarna av allt vad vi kan. Ja, det hoppas jag. Tack.